Vi samarbetar med Mittuniversitetet för att få en bättre övervakning av vårt ledningsnät. För att i det här fallet titta på breddmätare som vi sätter ut i brunnarna. Breddmätarna läser av om det blir för höga flöden i ledningsnätet. Och när det blir för höga flöden så rinner det vattnet ut i nödavlopp ut i till exempel Selångersån här då. 5 sådana här har vi nu utsatta i våra testbrunnar. Den ser ganska enkel ut, men den ger oss väldigt bra med information. De lösningar vi har i dagsläget är mätare vi måste läsa av manuellt. Och det kan ta lång tid mellan avläsningarna. Så det hinner hända mycket på den tiden som vi inte vet om. Så vi kommer alltid för sent. I det här fallet så får vi en online-rapport på vad som händer och sker. Så vi kanske kan förebygga en del bräddningar. Här ser vi då i den här lilla lådan så sitter sensorn som då skickar trådlöst ut signaler till en webbsida som i sin tur larmar oss om det sker en breddning. Utmaningarna i det här under resans gång har ju varit att det är en svår miljö att mäta i, fuktigt och kallt och under marken. Och att hitta en lösning för kommunikationen som funkar så vi kan sända signaler från mätarna.